skottet han skjuter igår, det är stenhårt. Jag vet inte om det var skymning på den ens. Den går rätt upp i krysset, han har inte en chans. Spelar med Sart tillsammans i powerplay J20 också och har bra kemi. Vi tänker ganska lika. Mm. Ja, det är väl... Det funkar bra nu. Erik försöker rita ut med mycket fast i mig så jag kan dra på skotten. Och även han kan skjuta och hitta åt Jacke, så det funkar riktigt bra. 20,30 blev brutala 40,91 och fortsatte med kanonfina 33,33. Rögläs powerplay-procent från grundserien till playoff-serien och vidare in i kvalserien är något i hästväg. Två av de fem succénycklarna är skarpskytten Daniel Saar och kylige på blåspecialisten Erik Martinsson. Saars skott är väl lite vassare än mitt. Saars håller väl toppen i hela kvalserien, måste jag säga. Så det är klart. Man passar väl gärna, sa han. Vad säger du om Eriks skott? Ja, det är bra, särskilt handledsskottet. Sen kan man såklart förbättra direktskottet. Så båda blir ett riktigt, riktigt hot. Men det är helt klart bra. Jag är grymt imponerad av hans kyla på blåt. Våga hålla i pucken ett par tiondelar extra för att deras toppforward ska backa undan och gå tillbaka igen. Mm. Ja, det är klart, det gör väldigt mycket nytta. Han börjar köra sig killar och ger mig mer yta när han väl lägger över till mig. Så jag får mer tid. Så det är klart, det är han väldigt skicklig på. Ju längre jag kan hålla i den, ju mer tid för mina spelare ute på kanterna. Så ju längre jag håller i den, ju mer tid för dem när han ska gå in och motta skott. Och det kan vara värdefulla tiondelar när han väl ska sikta in sig. Så. Övriga tre succénycklar är hjärnan Jakob Johansson som utgår från sargen ute till höger. Dennis Everberg står parkerad framför mål för att antingen skymma eller forcera in puckar själv. Och Kristoffer Liljevall huserar inne i slottet. Ska egentligen försöka bygga mycket på Jackes kant. Och han får hålla i puck och bolla med lite med Erik. Och sen så ska man hitta över på mig tänkt för driftskottet. Sen har det blivit att vi har hittat många olika varianter och Stoff är väldigt bra i mitten av last och så Dennis är grym framför mål. Jag använder den ganska ofta också med Jacke på högerkanten som spelar ner till Everberg som viker in precis framför mål. Ja, vi har ju många varianter. Alltså, vi har inte låst det på någon sida liksom att vi ska bygga på någon viss sida. Vi har bra hot på alla sidor och alla kan trycka dit pucken. Nu har förvisso inte jag gjort mål än, men det känns som att alla är hotade ute och då blir ett powerplay bra för att gå ut och göra mål. Vill man se ett optimalt 5-4 spel är det bara att veva bilderna från Rögläs 3-2 mål mot Örebro. Under playoff-seriens 6 matcher plus kvalseriens första match har Rögle gjort 11 mål. 5 av dem av Daniel Saar, 4 av Dennis Everberg och 2 av Kristoffer Liljevall. Så även om Rögle föll med udda målet mot Örebro har man med sig sitt powerplay både som en potentiell räddningsplanka och vinnarfaktor till kommande matcher. Jag tycker vi har nytta av alla i powerplay. Vi hittar varandra och har en trygghet i någonting. Kan man säga att det är en komplett femma som är inne när ni fem är inne? Ja, komplett och komplett, men det finns ju alltid något litet som kan bli ytterligare bättre och så här, men det som jag har sagt flera gånger nu att det är mycket självförtroende det handlar om. Det är säkert många andra lag som hade kunnat göra det lika bra, det tror jag säkert, men nu har vi fem fått att stämma väldigt bra och när målen trillar in så... Jag vet inte. Då stiger vi självförtroendet hela tiden. Om man ska komma vidare från en playoff och sen att göra det bra i kvalsen så måste man ha ett fungerande powerplay och även ett fungerande boxplay. Det är ofta det som avgör matcher. Så det hoppas vi kan fortsätta så.